Nytt avsnitt, Längdsargen, officiell podcast för nhl.com/sv. Ett fullmatat sådant, så jag tänker vi skippar allt för mycket snack här i början, för vi ska avhandla NHL-draften. Och starten av Free Agency och Silly Season, om vi får kalla det så, som drog igång den 1 juli borta i Nordamerika. Peter Ekholm heter jag och med mig som vanligt i den här podden Hampus Stuvefelt. Vad vaknar du upp med för känsla denna torsdag den 2 juli? Jag vaknade upp med en känsla av trötthet, om jag ska vara helt ärlig. Du och jag var ju uppe halva natten och jobbade här efter Free Agency slog upp portarna. Så att, men det var mycket spännande som har hänt. Det här blir på något sätt, jag vet inte om man ska karaktärisera det som liksom den officiella starten på nästa säsong eller det riktiga slutet på förra säsongen. Det är väl kanske mer korrekt med starten på nästa säsong, men det känns lite som att det här ändå sätter punkt för året som har varit. Jag vet inte. Det var mycket som hände. Vad känner du? Vet vad jag gjorde igår, 1 juli? Jag ändrade min formulering från den gångna säsongen till den förra säsongen. Så att officiell start på ny säsong från och med 1 juli skulle jag vilja säga i alla fall. Ja, jag köper det. Idag ska vi gå igenom ganska mycket. Vi ska gå igenom de största värvningarna så här långt. Vi ska gå igenom vilka lag som gjort bäst från sig under första dagen här. Vilka klubbar som fortfarande har en del att jobba på. Svenskarna som har bytt lag ska vi också se till. Och sen draften såklart, där Ivar Stenberg kommer att vara en central figur. Och så kanske vi avslutar också med att titta på några vinnare och förlorare på starten av den här lågsäsongen. Och då räknar vi in både draft och free agency, tänker jag. Hur låter detta? Det låter som ett exceptionellt upplägg. Jag hoppas att lyssnarna också hängde med på det där. Men vi kommer ju guida igenom er som vanligt. Och vi börjar väl direkt. Jag tittar på de spelarna som bytte lag igår, 1 juli. Och de största kanske namnen vi ska ta. Om jag säger det då, vilka var de största fiskarna igår, Hampus, som har fått nya klubbadresser? Enligt dig? Ja, enligt mig. Jag tänkte säga det räcker väl att gå in på vilken hockeysajt som helst, gärna våran, och slå upp första sidan för att få en känsla för vilka de största övergångarna var. Men den som står ut för mig är ju Sergej Bobrovsky, som då skrev på för 3 år med Toronto Maple Leafs. Han var väl den som jag kanske, alltså som sagt, det var mycket som hände, men den affären, jag tyckte det var intressant, delvis på grund av att han inte stannade i Florida. Det kändes ändå som det avtalet var, jag vet inte, det känns som det borde ha funnits en möjlighet för honom att hitta en väg fram med Florida, men uppenbarligen så kände han inte så, eller de inte kände så, kanske inte var villiga att betala det priset. Vad blev det, drygt $7 miljoner per ja, det blev väl det till slut. Per säsong. Ganska högt pris. Det är ändå en sänkning mot vad han har haft tidigare. Men Florida behöver väl kanske allt lönetagsutrymme de kan få, och Maple Leafs kände väl att gissningsvis att de var lite less på att ha 2 målvakter som har varit relativt skadebenägna i Joseph Woll, som de bytt bort alltså tidigare, och Anthony Stolarz, och kände väl att nej, men vi vill ha en pålitlig etta liksom, som är god för en 50 matcher i grundserien och som vi vet att vi kan lita på i ett slutspel. Och om det är något med Bobrovsky man vet, är väl att man kan lita på honom i slutspelet. Får se om Toronto tar sig dit först och främst kanske. Men en nyckelbit på plats. En nyckelbit på plats i alla fall i Maple Leafs ju under den nya lagledningen där med John Chayka och Mats Sundin. Bobrovsky, det är väl åldern som är ett frågetecken kanske möjligtvis. Men erfarenhet kommer man ofta långt på. Fler fina signingar. Om jag ska plocka igen då, free agent signing, så måste vi ändå lyfta upp Rasmus Andersson, Vegas-backen, som förlänger med Vegas. Ytterligare 7 år, 8,5 i cap hit på svensken. Ett fint kontrakt. Han byttes ju till Vegas den här vintern som gick från Calgary Flames, när han spelat hela sin NHL-karriär så här långt. Och det tog lite tid, men när han väl kom igång i Vegas så kändes det som att han passade fint in i det laget.
Ja, uppenbarligen kände de likadant kring det och signalerna från honom har ju varit hela vägen att han trivs väldigt bra och att han gärna ville stanna. Så lite förvånad att det drog ut på det så pass länge ändå. Nu vet inte jag exakt hur det blev, om han blir liksom passera gränsen för att bli en officiell free agent och kunde ta emot erbjudanden från andra klubbar, eller om det var liksom, att de väntade med att gå ut med det. Men att döma av hans uttalanden så var det den här vägen det skulle gå. Och det är ju en klubb eller en organisation som alltid går för att vinna, och det känns som det är någonting han prioriterar. Jag känner ju inte Rasmus Andersson på så sätt, men det är känslan jag får när man hör honom prata och man ser honom på is. Ett rimligt pris också för Andersson. 8,5 miljoner i 7 år här nu för honom. I takt med att lönetaget ökar så blir det ju mer och mer prisvärt för Malmöpågen Andersson. Får se vad han kan uträtta i Vegas nästa säsong och framåt. Jag vet ju att du vurmar lite för John Carlson till Tampa Bay Lightning på 2 säsonger, 8,5 miljoner även för honom i capit. Vad säger vi om Carlson? Han tradades ju till Florida, va? Panthers. Först. Nej, Carolina. Till Carolina. Carolina. För rättigheternas skull. Men det blev inget där. Det blev Tampa istället 2 år. Vad är dina tankar kring John Carlson? Jag har en serie tankar där. Jag är först och främst förvånad att det inte gick att lösa i ett nytt kontrakt för honom i Anaheim. Jag tyckte att han passade in bra där, och jag vet inte vad de hade satt för gräns för honom och så, men de har ju relativt mycket utrymme under lönetaket. Jag tänker sig att 2 år, 8,5 miljoner, hade de inte kunnat passa in det i sin plan. Samtidigt så kanske det var Carlson själv som om han skulle signa Anaheim ville ha någonting annat än kontra mot att signa i Tampa Bay. Det är lite olika situationer så att säga. Det är det ju. Tampa är ju i vinna nuläge så att säga med hur åldern på deras nyckelspelare. Men nästa tanke i den kedjan är ju då, jag är lite förvånad att Hurricanes inte lyckades få ihop någonting med Carlson när de ändå tog steget och byta sig till hans rättigheter, eller förhandlingsrättigheter ett par dagar innan free agency här. Man tänker också att 8,5 miljoner hade de väl också kunnat ha råd med för 2 år av John Carlson. Men man vet ju inte, man är ju inte i rummet där, man vet inte exakt vad som sägs eller vilka kontraktslängder eller cap hits som kastas ut så. Men en bra pickup för Lightning helt klart. De förlorade ju Darren Radish till Toronto, så att Carlson kliver ju naturligt. Högerfattad, tungt skott, duktig powerplay. Så att en renodlad ersättare för Darren Radish som jag personligen tycker dessutom är snäppet vassare. Ja, och han ska ju till Toronto, Darren Radish, framöver. Så att det var en trade sedan tidigare mellan de klubbarna. Los Angeles Kings var också aktiva igår. Sent kommunicerade de ut vilka de hade signat under Free Agencies första dag. Erik Gustafsson, Mats Zuccarello, Eric Haula och Corey Perry. Inte bara 35 plus in på laguppställningen, men också lite Ken Holland typiskt att göra så. Men det är ju Ken Holland typiskt. Ändå värvningar som kommer göra Kings bättre, framförallt Zuccarello, att han får komma dit till ett lag som verkligen ville ha honom, vad det verkar. Och ja, verkligen. Stärka upp lite erfarenhet. Corey Perry tillbaka också. Han blev tradad under förra säsongen från just Kings i Tampa, men återvänder nu, så han har väl haft en bas i Kalifornien. Det var ju också där han började sin NHL-karriär med Ducks en gång i tiden, så att kommer hem lite där. Intressanta värvningar. Anders Lee, om vi pratar veteraner, 3 år i Mammoth, Utah. Och det känns ju som en spännande signing att Utah blir ett lag som kan plocka in spelare av den kalibern efter bara 2 säsonger i NHL-bubblan. Det känns som att de har lyckats få ihop det där, att det är en destination, en klubb som spelare vill komma till, eller i alla fall accepterar att komma till. De var ju aktiva även på bytesmarknaden då, i samband med Free Agency, och hämtade ju in Vincent Trocheck
från Rangers, utbyte mot backen Sean Dursey och lite ett draftval och forwardslangen Cole Bedouin. Och Trocheck, men det var inte fyskam hans säsong förra den gångna säsongen, förra säsongen, vad sa du, förra va? Förra säsongen. Han hade 53 poäng på 67 matcher för Rangers, men det är ju riktigt bra. Kanske 60 poäng över en hel säsong. Och kombinerat med Lee så är det en rätt tung dos med ledarskap och tyngd och liksom ganska gritty spelare som gör det som krävs för att vinna. Så att, de accelererar väl lite i sin vilja att faktiskt vara med och tävla. De såg ju att de kan nu i det gångna slutspelet här. De kan ju vara med liksom. Så att Lee och Trocheck är ju spelare som är mer åt det hållet liksom. Finns några namn till jag ändå vill lyfta när det kommer till free agent-signingar här innan vi kan ju prata om alla, men det ska vi såklart inte göra, så mycket tid har vi inte i livet. Men Jack Roslovic till Toronto, en fin centervärvning för Shaker och Sundin, Mason Marchment och Jacob Trouba till San Jose Sharks. Vi kommer att prata mer om San Jose senare. Nu ska vi stanna på Oilers där med, för de hade ju en lite annan intressant signing också. Oilers eller Toronto eller San Jose? Oilers. Oilers har jag inte sagt, men vi kan stanna på Oilers om du vill. Ja, kanske jag som är inte vaken riktigt än. Nej, fortsätt på ditt tankespår. Victor Arvidsson till Detroit också, 2 år, $5 miljoner. Vi kommer att prata mer om honom senare när vi kommer till svenskarna som har bytt klubb här. Men var det någonting du hejade till om där som du ville prata om när det kommer till Edmonton Oilers? För de var ju också väldigt aktiva igår och skrev bland annat kontrakt med Freddie Anderson. Jag tänkte, jag tror att du sa Roslovic och så tänkte jag i mitt huvud Oilers för att han lirade där. Det var den kopplingen, och så tänkte jag direkt på målvaktssigningen de gjorde. Ja, och den kan vi väl lyfta också här som en intressant punkt, att Edmonton skrev kontrakt med Fredrik Anderson i ett år nästa säsong, och kanske blir det lösningen på alla turer i Edmonton kring målvaktspositionen. De har ju en rätt intressant målvaktssida nu faktiskt med Andersen som verkligen klev fram här i slutspelet, och jag menar, hur ofta får man chansen att signa en Stanley Cup-vinnande målvakt direkt efter han har vunnit Stanley Cup? Det är inte så ofta, nej, det hör ju inte till vanligheterna. Och sen så hade de ju lite i skymundan, så plockade de in också en bytesaffär i och för sig, Devon Levi från Buffalo Sabres. Så att nu har de ju 3 målvakter där egentligen som kan. Ja, Tristan Jarry också ju är kvar. Så vi får se vad som händer, om Jarry är på språng eller inte. Tror du det? Jag vet inte, men Stan Bowman har ju verkligen gått hårt här under de första 24 timmarna av det här fönstret, så det är väl inte helt omöjligt att han gör mer. De behöver ju få in försvaret måste ju stärkas lite kanske, i och med att Darnell Nurse tradades. Precis, och det är ju också så här, du har ju stenkoll på Oilers. Var det alltid på väg att hända, eller hade de kunnat liksom hitta ett sätt att jag vet inte, lösa sina meningsskiljaktigheter, eller var det bara liksom dags? Det var nog bara dags att göra någonting annat för Darnell Nurse. Han har haft det tufft utåt sett sista säsongen. Han har inte riktigt kommit upp och levererat till det kontrakt han har haft i Oilers sedan han skrev det. Han gjorde några riktigt bra säsonger tidigt i karriären, men sen efter det där kontraktet så har det gått tyngre för honom. Och det är väl 4 år kvar på det kontraktet, tror jag, nu när Sharks tar över det helt och hållet. Så en bra förändring för båda, tror jag, ändå i det långa loppet. Men min fråga är väl lite, är Oilers ett bättre lag idag då utan Nurse? Eller, alltså,
Nej, och jag är inte säker på att de är det heller nämligen, utan jag tror att det kommer behövas någonting till. Tittar man på backsidan nu känns det som att vi har lämnat de här free agent-värvningarna, de största, och det har vi kanske gjort, och går in lite mer lag för lag. Vi kan cirkulera tillbaka. Vi kan cirkulera in här på detta. Nej, men om man tittar till Oilers och hur de ser ut nu då på backsidan, så känns det väl som att där kommer behövas förstärkning. Bouchard, Wallman, Murphy, Ekholm är ju kvar sedan förra säsongen. Men fick in Ryan Shea här igår på ett free agent-kontrakt, och han har ju ändå haft ett par lovande säsonger, men det är ju en botten, alltså en femte, sjätte back. Och sen då Shakir Mukhamadulin från San Jose Sharks som kommer tillbaka där i den traden med Nurse. Ja, det är också ett bottenpar. En bottenparback. Så om man tittar på det där, det är ju Bouchard som är toppbacken, men det känns som att det behövs ett namn till i den backuppsättningen för att det ska bli visst gör det. Utmanar starkt liksom. Finns ju cap-utrymme nu för Edmonton i med traden med Nurse, så att de har frigjort sig lite utrymme. Jag kan tänka mig att de kommer gå efter både en forward och en back för att stärka upp. Det finns ju fortfarande intressanta namn ute på marknaden. Patrick Kane är väl ett sånt namn som är kvar, va? Vad skulle han kunna hamna där i Edmonton till exempel på ett ettårskontrakt men det är väl kanske mer en sån typ av spelare som de hade behövt. För de har hittat bredden kanske, men vi får se vad Mike Babcock vill ha till sitt lag helt enkelt. Ja, man får ju gissa att han har varit någorlunda, kanske inte liksom aktiv i trade-rummet, men jag tänker mig att han ändå har uttryckt sina önskemål kring hur han vill bygga laget, och att de kanske utgår lite från det när de agerar här på marknaden. Men du, det fanns du nämnde det tidigare, jag tänkte vi är väl inte helt klara med signings. Så Nurse tradades ju till Sharks, och Sharks signade Jacob Trouba som free agent. Och det är Marchment. Ja. Och Mason Marchment också. Men Trouba, ja. Det är ju ett ganska stort statement, vill jag påstå, att liksom general manager Mike Greer där bara på en liksom free agency-rörelse bara säger till resten av ligan bara, men nu är vi klara. Nu har vi kört våran rebuild, vi har samlat på oss draftval, och det är Stenberg bland annat. Och nu är det bara så här, nu kör vi. Nu går vi för det. 3 tunga veteranpjäser in liksom. Det är som du säger. Det var ju snacket var ju inför den här lågsäsongen. Först draften, okej, 2 i andra valet hade de ju, och plockade in Ivar Stenberg. Vi kan gå in på det nu då när vi ändå pratar om Sharks. Bytte bort William Eklund innan för att jag har plats åt Ivar Stenberg, antar jag då att de vill att Stenberg kommer in nu direkt i hösten här och tar en tröja. Och det stora där var ju, okej, vi behöver en back kanske för att eller San Jose behöver backa för att komma i fas med resten av lagbygget som ju ligger ganska långt fram. Och nu får de då in Nurse och Trouba till den backuppsättningen, och det var ju länge sedan Sharks hade en ledande back som Trouba. Han kommer ju vara det nu när han kommer in liksom. Så ja, han var ju liksom, det är ju en kapten har varit i. Ja, men exakt, i Rangers där, ja. Och en ledartyp och en erfaren kille som kan spela i alla positioner egentligen. Så att Sharks ser ju väldigt redo ut nu att ta det där steget och vara med och utmana om toppplatserna i Pacific Division. Så att men det är ju intressant Greer, att de går liksom. Ja, fortsätt. Ja, nej, Mike Greer ska ju vara väldigt nöjd med hur han och hans stab jobbat här nu under de sista veckorna. Ja, men det här är ju stora svingen om man säger. Det är ju, jag vill inte säga att det är enkelt, men när man väl bygger om så är ju de här första stegen mer tacksamma liksom, att samla på sig draftval, göra liksom lite smarta trader när man ser att andra lag är desperata efter vissa pjäser, bygga på, bygga upp, plocka in ungt. Och det är en process som tar ett tag, flera år.
Men man kan oftast få göra det lite ostört och lite lugn och ro och liksom så här hitta de spelarna man är ute efter, eller liksom den typen av. Och nu när knappen ska slås om, då blir man liksom öppen för lite mer kritik utifrån, skulle jag vilja påstå. För att det har inte bara varit ros kring att plocka in Trouba och Nurse, som man får säga det är ju inte. De är inte purunga, de är yngre än oss. Men de är ju inte liksom de snabbaste spelarna heller, de mest offensiva skickliga. Men de förväntas ändå gå in som, upplever jag, back 1 och 2 i Sharks. Så Sharks går från att ha liksom en backuppsättning och sen så kommer 2 killar in och hamnar över hela resten av uppsättningen. Så det blir en intressant dynamik där, men väldigt tydlig signal att men nu är det här klart. Nu är bygget klart. Nu ska vi börja satsa liksom. Och ja, vi får se hur det går. Det är Nurse och Trouba är ju duktiga backar, och Marchman tror jag framförallt kan bli en perfekt match för Sharks med alla yngre spelare. Verkligen så. Det finns 2 lag till som jag skulle vilja lyfta, och säkert fler som du kommer på efterhand här. Men om vi flyttar oss till Eastern Conference och Florida Panthers vill jag ändå lyfta här nu. De missade slutspel förra året, säkert tröttkörda och skadedrabbade spelare där som gjorde att inte allting stämde. Men plockar in nu då Brady Tkachuk från Ottawa. Stor trade. För det kommer bli superintressant att se vad han kan uträtta i där naturligtvis. Men också Radko Gudas ju från Anaheim. I den backuppsättningen tuffar till sig ordentligt nu här. För det var ju ett lag som verkligen behövde mer. Nej, exakt. Mer tuffhet. Exakt. Nej, de får tillbaka Barkov såklart. Jätteviktigt. Lustareinen har skrivit på nytt avtal. Hela den där stommen. Lars Eller kommer in. Det blir ett väldigt gammalt ålderseget lag till hösten. Men det är ett lag som har blivit avsevärt bättre sen bara några veckor tillbaka. Ja, oja. Återstår att se om Gudas är lika vass som 5 år när hans kontrakt går ut. 6 år. Men men de är ju verkligen så här. Det är inte ofta man ser ett lag som har missat slutspel tippas som en av Stanley Cup-favoriterna till nästa säsong. Men Panthers är givna i den diskussionen. Ja, och målvaktssidan också nu. Markström kommer dit från Devils och slutar cirkeln. Det är ju också en spännande värvning tycker jag för men Markström. Vet vi vad han kan om han har ett bra försvarsspel framför sig, så finns det väldigt mycket positivt att hämta där. Och det också, visst han är också 35, någonting sånt, 36. Det är inga Panthers där, det är inte unga, så Panthers går ju för dem nu med Gudas 36 också och Eller 37 och Markström där 35-36, så de går ju verkligen för att ta sin 3:e titel på 4 år här nästa säsong. Det är tydligt, det budskapet. Ja, verkligen. Och jag menar, om Panthers lyckas vinna Stanley Cup 2 gånger om med Sergej Bobrovsky, det är ingen kritik mot Bobrovsky. Han är ju stor i de stora matcherna, men hans statistik har inte varit klockren heller under alla år i Panthers. Så att, Markström har ju också en tendens att vara riktigt bra i de stora matcherna. Så att utan att för den saken skulle ha perfekt statistik över en hel säsong. Så det kanske passar honom ganska bra, ett lag som Florida. Verkligen. Ett annat lag som har varit aktiva och är fortfarande Toronto Maple Leafs med Scheika och Sundin. Det har hänt mycket där sista veckorna som vi ändå måste prata om. Vi kan ju, Gavin McKenna in första valet i draften. Justin Bieber gjorde det bra när han presenterade honom på scenen i KeyBank Center i Buffalo. Men sen har det ju hänt mycket. Bobrovsky in som vi pratade om, Colton Sisson, Jack Roslovic, Brandon Duhaime och Teddy Bluger kommer in från free agent-marknaden och sådär. Och det kompletterar ju det här laget ganska intressant. Vi var inne på det, Darren Radish också in ju. Och Emil André kommer in som en liten outsider-back som mycket väl skulle kunna göra det väldigt bra i Toronto. Med lite kanske friare tyglar. Och sen då Bobrovsky och Stolar som målvakter.
de har inte legat på latsidan i Toronto och det behövdes väl lite ny energi in i det lagbygget och i den staden och till fansen. För det har ju inte varit, tittar man de senaste åren har det inte varit så här mycket kring Toronto, för de har legat så tajt på lönetaket ju med alla stjärnor de har haft. Så de har ju inte gjort så här mycket kanske och varit involverade i så mycket. Nej, det var länge sedan, jag är med dig där, det var länge sedan de hade en så pass aktiv off-season. Det som har varit med Toronto, deras off-seasons har ju mer varit fyllda med negativa konversationer, liksom typ ja, men om kommer Marner stanna? Året innan det var det typ så här, kommer Marner skriva på en kontraktsförlängning? Och sen så det är ofta lite snack om typ så här vad är Auston Matthews framtidsplaner, och det har mer varit liksom lite ångestfyllt typ off-seasons, upplever jag för Maple Leafs. Och så spolar fram till den här då, där man först vinner första valet i draften, får hypade Gavin McKenna, kommer garanterat gå direkt in i NHL. Och det är ju som en forward signing av klass, skulle jag säga. Han är ju god för i alla fall 40-50 poäng, vågar jag sticka ut hakan och säga. Ja, men säkerligen. I rätt omgivning där. Men vet du vad jag tycker är intressant med de kontrakten de skrev? Kanske framförallt på forwards då, med Sissons och Bluger och Roslovic och Duheim. De var alla på ungefär 2-3 år. Vilket är ganska liksom tajmar ganska väl med den tidslinjen som är för hur många år Auston Matthews har kvar på sitt kontrakt. Och de är alla spelare som är lite mer defensivt inriktade och som har Bluger då framförallt kanske som är en kapabel center. Jag tror att lika mycket som det att de vill få in tuffhet till truppen och liksom defensiv spets, så tror jag att mycket handlar om att ge Auston Matthews en mer fri roll kommande säsong. För han har varit, under Craig Berube så var han ganska nedtyngd i hur han användes på isen. Lika mycket som han fick ta offensiva teckningar och spela powerplay, så var han ofta liksom ett alternativ när det var teckningar i defensiv zon. Han fick mycket matchups mot motståndarlagens bättre kedjor. Och han har ju inte haft de bästa säsongerna här nu, och det är ju inte bara därför. Men jag tror att en stor prioritet för John Chayka och Mats Sundin sedan de kom in är att låsa upp Matthews, eller i alla fall få tillbaka honom till i närheten av den nivån han är kapabel till att spela på. För jag menar, William Nylander kommer alltid vara William Nylander. Men Matthews har en annan växel, och ta bort lite av de kedjorna som har tyngt ner honom under Berube, så tror jag att det finns potential för att vi får se vad man hoppas är den riktiga Matthews igen. Ja, vi får se vad som händer med Torontos lagbygge. Det är säkert inte färdigt än. Vi är tidigt in på den här lågsäsongen. Så att, men spännande dagar har det varit i alla fall. Några fler lag som du vill belysa så här långt under som har varit aktiva som bara den? Det beror på om du räknar in trademarknaden också. Ja, det kan vi göra nu men det kan vi göra nu. Då skulle jag vilja påstå att Washington Capitals har varit ett av de mer aktiva lagen i att stöpa om sin laguppställning. Jag tänker då på bytesaffären som tog Jordan Kyrou från St. Louis till Washington. Och på den, vad säger man, en sign and trade affär med Buffalo Sabres, när man plockade in Alex Tuch och skrev på ett 8-årskontrakt, ett väldigt välbetalt 8-årskontrakt med honom. Och sen under free agency så plockade man 2 stora signings i form av Boone Jenner på ett 4-årskontrakt och backen Vincent Desharnais på ett 4-årskontrakt. Så att de har inte så mycket utrymme kvar nu under lönetaket. Jag tror att det var 3,5 miljoner dollar ungefär kvar. Och det finns ju en spelare ute på marknaden som är ganska noterbar, som man inte har snackat så mycket om. Nej, Alex Ovechkin har ju fortfarande inte signat med Washington Capitals, så vi får se vad som händer. Vad är din take på det? Tror du att det finns 2 vägar att ta det. Ja. Antingen så är det att Washington har rustat för att de vet om att kaptenen och tidernas bästa målskytt i NHL
inte kommer tillbaka och att man då liksom spenderar max ut på marknaden vad man kan få. Eller så finns det någon slags överenskommelse med Ovechkin att han tar ett extremt lågt kontrakt när allting är sagt och gjort med resten av lagbygget, bygger det på bonusar och spelar en säsong till. Och försöker gå för det, för det är ändå dit någonstans Washington sneglar nu med de här signingarna som de har gjort. Så att det finns två vägar här, tycker jag, eller tror jag, som Capitals står inför de kommande dagarna. Får vi väl ändå tro att det blir klart i så fall med Ovechkin. Om du blir tvungen att välja en väg, vad tror du? Jag tror på den sista, men jag tror att Ovechkin vill göra ett ryck till mot att ta en andra cup. Avsluta med flaggan i topp och ha omringas med bra spelare. Då kommer han också se bättre ut och jag tror det är det senare där, att han tar ett lågkontrakt, mycket bonusar och sen spelar han ett år till. Ja, jag är helt med dig. Jag tror att han har sagt mer eller mindre, ge mig ett lag som kan tävla om Stanley Cup så tar jag det som blir kvar under lönetaket. inom rimliga gränser förstås, men som du säger, det finns ju grejer man kan göra rent strukturellt med bonusutbetalningar och så vidare som kan ge en lite högre utbetalning än själva träffen mot lönetaket då. Så att det finns möjligheter där, och jag tror att plocka in en Ovechkin, även om han blir 41 här i september, som kan lira typ tredje kedja i powerplay, göra kanske 25, i bästa fall 30 mål. Nej, det vore det mer filmiska avslutet på hans karriär i alla fall, att gå för en sista gång istället för att bara, nej, nu var det slut, utan någon pompa eller ståt. Vi har kunnat prata om många fler lag än så, till exempel Ottawa Senators, till exempel Nashville Predators, till exempel Vancouver Canucks, som alla har varit aktiva. Men vi kan inte prata om alla 32 klubbar, då har vi sitter hela dagen, utan nu ska vi ta ett grepp om svenskarna som har skrivit nya kontrakt eller blivit tradade. Så jag tänker så här, att jag läser upp ett namn och säger var den spelaren kommer ifrån och dit den ska. Och när du säger när du tänker, den här vill jag prata om, så säger du bara stopp helt enkelt. Jag tror att du skulle förhöra mig, bara säga, jag läser upp ett namn så får du säga var han har signat och jag bara... Exakt, ja, läxförhör. Nej, då får du säga stopp när du väl tycker att det är tillräckligt hett. William Eklund, San Jose Sharks till Ottawa Senators. Stopp. Så du vill börja direkt? Ja, här ska bli ett långt avsnitt. William Eklund, inte en ersättare rakt av för Brady Tkachuk, men väl den spelare som blev egentligen först att plockas in efter att man tradade Tkachuk, och kommer förmodligen förknippas lite med den affären. Det är en väldigt annorlunda spelare gentemot Tkachuk. Tkachuk är ju god för en 50-60 poäng. Ganska grisig i spelstilen. Tuff, begåvad, men också tar en del kanske inte så smarta utvisningar och sådär. Var ju kapten i Ottawa, så ska väl ha en del ledaregenskaper, även om det kanske finns diskussioner kring just den punkten. Men jag tycker att det ska bli intressant att se vad William Eklund kan göra i Senators, speciellt när han återförenas med Fabian Zetterlund, som har väl mer eller mindre blivit hans bästa vän under tiden de spenderade tillsammans i San Jose. Så att jag ser fram emot att se den. 50 poäng över eller under på Eklund i Senators? Över. Ja, visst. Men jag tror han kommer passa in bra där, och jag tror att han kommer få en större roll i Senators än han har haft i Sharks. Det finns inte lika många superstjärnor framför honom på så sätt. Kanske kan bli en större del i det lagbygget. Vi får se. Nu fortsätter min lista här. Trade, Milton Gestrin, Washington till St. Louis. Nytt kontrakt, Isak Rosén, Winnipeg Jets. Nytt kontrakt, William Wallinder, Detroit Red Wings. Trade, Samuel Ersson från Maple Leafs till Ottawa.
Stopp, den är väl lite intressant Jaha, ändå. du passade på Ottawa ändå. Ja, jag är kvar i Ottawa. De hade ju Vad verkligen tänker du kring Ersson, ny kollega till Linus Ullmark och ett nytt kapitel i hans NHL-liv? Ja, men kan inte det vara lite kul då? Alltså jag menar, han hade ju en väldigt tuff säsong förra, i alla fall under första halvan eller innan OS-uppehållet. Var riktigt nere. Jag tror han hade 85 eller 86 i räddningsprocent, så det var inte alls roligt där. Men sen kom han ju tillbaka starkt och var rätt vass för Philadelphia under sista liksom sträckan där när de nådde slutspel, så fick han rätt bra statistik. Och som Senators general manager Steve Staios sa, att det är en målvakt som de har identifierat kommer passa bra i deras spelsystem. Så de har väl sett någonting där hos honom som de känner kommer passa bra med Senators och kan förbättra hans statistik och blågula bandet liksom. Ha Ullmark som mentor kanske kan ge en trygghet eller göra att han trivs ännu bättre där. Men jag tror att det kan vara en sån här, de köper lite lågt när hans aktier är låga, men kan ändå ge bra utdelning. Ja, vi får se. En annan övergång till Ottawa, just Andrei Burakovsky från Chicago Blackhawks. Adam Edström, Rangers till Nashville Predators. Nils Höglander från Vancouver Canucks till Nashville Predators. Kanske stopp på den. Hur känner du kring Höglander? Att han har haft 2 tuffa säsonger. Nu är skadad förra året mycket och innan dess inte riktigt fått hitta den rollen han kanske ska ha. Han ska ju spela lite mer i en andra, tredje formation, ha lite mer offensiv tid än vad han har haft i Vancouver sista åren. Jag ringde honom efter nu här och efter traden och snackade lite med honom och han såg fram emot en nystart. Den artikeln kan ni läsa på nhl.com/sv för övrigt. Nej, men han såg fram emot en nystart och att komma till Nashville, där han ju återförenats med Adam Edström som har spelat tillsammans med Rögle här för några säsonger sedan. Det finns ju även Filip Forsberg och Adam Bilsby och Felix Nilsson i Nashville kommande säsong. Så att man såg fram emot ett nytt äventyr. Så att det blir nog bra för Höglander. Borde vara god för en 40 poäng i alla fall. David Gustafsson, Winnipeg Jets till Pittsburgh Penguins. Vi har redan avhandlat Jakob Markström, Devils till Panthers. Jesper Bokvist motsatt väg där, från Panthers till Devils, tillbaka till sin klubb som han inledde karriären i. Jonathan Berggren fick ett nytt kontrakt med St. Louis. Carl Grundström fick ett nytt kontrakt med Philadelphia Flyers. Vi har pratat Rasmus Andersson, Vegas. Viktor Arvidsson, Boston till Detroit. Stopp på den, va? Det kan man väl ändå... Jag är lite nyfiken på vad Detroits plan är här. Alltså... Jag också. Ja, för den är ju inte helt tydlig utifrån de rapporter då som har kommit ut och som även Steve Yzerman, general manager där, har bekräftat att Dylan Larkin har efterfrågat en bytesaffär. Han står ju under kontrakt, så det är väl ur Yzermans perspektiv så är det väl ingen stress. Sen är det klart att man inte vill ha sin bästa center, sin kapten liksom, med en offentlig begäran om att bli bortbytt. Det är ju kanske inte... Nej, det är ingen höjdare. Det är ingen optimal position att vara i, men det lämnar ju lite dem i ett tufft läge. Så här, vad ska de göra nu? Ska de bara helt kasta in handduken för den här satsningen som har varit och istället börja om lite då kanske med Raymond och Seider som främsta ledare istället? Eller ska man liksom fortsätta köra på och hoppas att man kan vända på det här lite? Och för mig är Arvidsson-kontraktet är ju lite av en signing för men att man vill få fart på det igen. Och då undrar jag, räcker det liksom för att få fart på dem? Det är ju vad paketet i så fall blir för Larkin kanske, som kommer att bli avgörande här. Det känns som att det kommer att bli mycket tillbaka i en sån trade om det nu blir av. Men Arvidsson, fin förra säsongen i Boston, hittar ju verkligen sitt spel igen och det är lite överraskande att inte Boston gick hårdare för att förlänga. Men intressant att se honom i Red Wings såklart. Svenskar i Red Wings är alltid kul att ha koll på med tanke på historiken. Där. Och sen så är det ju ett frågetecken kring Patrick Kane också.
fortfarande var han ska ta vägen. Mm. Så att de behöver ju stärka upp forwardsidan oavsett. Ja, tycker det är jag. klart. Man måste ju ha liksom tillräckligt med bra spelare under kontrakt om man säger. Förstås. Ja. Men, Exakt. Ja, Arvidsson alltså 2 år 5 miljoner per säsong i Detroit. Kevin Stenlund förlänger med Utah Mammoth, Dennis Hildeby, Toronto till Tampa, Wilmer Skog från Panthers till Detroit. Marcus Pettersson tradades från Vancouver Canucks till New York Rangers som verkligen bygger om sin backsida just nu. Vi har nämnt Erik Gustafsson till Kings, ett par mindre signingar i Andreas Englund till Calgary från Nashville, William Strömgren och Tobias Björnfot, nya kontrakt med Calgary respektive Florida. Och sen Victor Olofsson tillbaka i Vegas Golden Knights igen från Calgary. Han tradades ju från Vegas till Calgary under förra säsongen och nu då tillbaka till Golden Knights på ett ettårskontrakt. Också även Adam Ginning till Vegas Golden Knights, en sån back som man har sett lite då och då i NHL sen de senaste åren. Det var ju svenskarna som har skrivit eller tradats så här långt om vi sträcker oss tillbaka då en tid. Jag satte gränsen en dag innan draften där, eller 2 dagar innan draften, 23 juni. Vi går vidare istället i programmet. Om vi gått igenom svenskarna. Så nu ska vi titta till de som då har vunnit så här långt och förlorat om vi tar ut en prispall då på vilka som har de 3 bästa lagen så här långt i free agency och trade och draft-yran. Vilka är dina topp 3? Vilka lag är dina topp 3? Den är tuff. Om man räknar in draft och bytesaffärer i relation till free agency och inte bara tar free agency-dagen. Ja, då tycker jag ändå också absolut räkna in. Ja, men då tycker jag att Maple Leafs måste vara topp 3 sett till att de har McKenna gör ju mycket och det är väl egentligen inte så mycket som de har. Det var lite tur att de fick det draftvalet om man ska vara helt ärlig. Men han gör ändå mycket. De visar att de menar allvar med Bobrovsky. De får in Radish, vilket är precis vad de behövde sett till att de har haft ett powerplay som har gått trögt. Och han skjuter som en häst sparkar i powerplay. De har väl kanske något drag kvar att göra om de behåller eller skickar iväg Morgan Riley. Men jag tycker att det har hänt mycket och det är pickt, det är intressant, det skickar signaler och men Maple Leafs för mig är en av topp 3. Och men jag slänger in Washington. Jag slänger in Washington just för att de har varit aktiva. Kyrie är en tung förstärkning. Vi har ju ett litet aktivt betta gällande hur många poäng han kommer göra nästa säsong. Det kommer vi lyfta till nästa. Vi kan lyfta det redan nu om du vill det. Ja, du vill ha det på. Du vill ha det inspelat. Ha det på band så vi vet om det. Ja, vad sa vi? 30 plus 40. Och jag har sagt du att gick ut hårt när han skrev när han signade och skrev att han kommer göra 30 plus 40 nästa säsong. Och då sa jag nej, det gör han inte. Nej. Så att 30 plus 40, det är då minst då. Och det är inte 29 plus 41. Nej, det var tydligt med det också. Minst 30 mål, minst 40 assist. Ja. Där är bettet. Om det är någon av er där ute som lyssnar som vill betta för eller emot så finns vi på sociala medier. Ni kan skriva till oss. Jag har ju stuckit ut hakan förut och jag har ju fått en smäll eller flera smällar tidigare. Så att, men man gör det man kan. Och sen med Alex Tuch och Boone Jenner och Vincent Deschanel. Och förutsatt att Ovechkin kommer tillbaka så tycker jag att Washington är en av 3 också tillsammans med Toronto. Och sen den tredje är tufft alltså. Kan du slänga in en jag säger vinnare i det här är San Jose. San Jose?
Jag tycker det. Jag tycker Ja, de är en av de hit 3 me. som har, ja men vi var inne på det innan lite grann. Stenberg in, super intressant att följa honom tillsammans med Celebrini. Ja, kombinerat med deras draft, som du har att, rätt. ja, men Du har det rätt. känns som det kommer vara en, och de hade ju alltså en fin draft överlag. San Jose när de hade ju även 9:e valet där och plockade in, jag tappade med namnet på honom bara för det. Keaton Bearhoff, va? Keaton Bearhoff, ja precis. Också superspännande att se vad han kan hitta på när han kommer in. Ryan Lin också in, en back till San Jose. Ja, du har så också rätt. draftad. De hade en dunderdraft. Exakt. Så att de draftade fint till att börja med. Sen har de ju plockat in då spelare som vi var inne på, Trouba och ja men Nurse, han kan komma säkert stabilisera upp det där försvarsspelet lite grann med det han kan göra. Behöver inte ha en sån här framträdande roll som han har haft i Edmonton och behöva göra poäng också, utan han kan fokusera på att spela sarga ut, så kommer han göra det hur bra som helst. Men så att jag skulle säga att San Jose är absolut en vinnare så här långt och har ju fortfarande ganska mycket cap space kvar att göra saker på, vilket är intressant. För vi får ju räkna in att Stenberg kommer att signa sitt rookie-kontrakt i alla fall. Enda frågetecknet är väl om Jaroslav Askarov kommer att vara lika bra i år som förra året. Det får de ju hoppas på, verkligen, i San Jose. Annars kan jag hålla med dig om både Toronto och Washington att de är vinnare så här långt i det här. Jag tycker också att en klubb som Florida Panthers någonstans är en vinnare med tanke på hur de har agerat. Ska vi titta på förlorare då? För det är också kul. Jag kan börja om. Jag har redan en som jag tycker. Hur ska det här gå nu för detta laget? Anaheim Ducks. Aha. Hur ska det gå för Anaheim Ducks efter det här? Efter den här inledningen. Jag lyssnar noggrant. Om jag säger Jackson Lacombe, Nick Jensen, Ian Moore, Drew Hellison, Tristan Luneau, Tyson Hintz, Pavel Mintyukov. Ser de den backsidan? Ja, det är ju inte topp 10 eller topp 15 eller kanske topp 20. Men det är också därför jag, som var inne på, var lite förvånad att man inte kunde hitta plats för Karlsson. Alltså... Exakt. För Jackson Lacombe, första back, $9 miljoner per säsong. Nästa backnivå på lönemässigt är 2,25. Nick Jensen, 35 år gammal. Det känns som att Dax, nu ska vi, det är många dagar till premiär och mycket kan fortfarande hända när vi spelar in, efter att vi har spelat in det här. Men just nu är Dax en förlorare i mina ögon tycker jag, men just med tanke på hur backsidan har kodats ut också, en veteran, superviktig i deras lagbyggen sista åren. Och då Trouba också borta, Karlsson borta. De måste ersätta dem. Och det kan ju komma att krävas då trader till exempel för att göra det. Vet du vad som skulle lösa? Vet du vad som skulle lösa alla Ducks problem? Nej, det är då. Om de lyckades, nu släppte de ju precis ett sånt här uttalande om att han inte längre är tillgänglig eller aldrig har varit tillgänglig. En Norris Trophy-vinnande back. Ja, det hade kunnat lösa en del problem i Anaheim. Ja, absolut. Nu ska ju Anaheim också skriva kontrakt med Leo Carlsson här i sommar. Nej, nästa sommar. Så att där är ju saker att planera för. Men någon back behöver komma in för att de ska snurra runt på, alltså vända om här och bli ett vinnande lag istället i den här cirkusen. Eller hur? Ja, nej men absolut. Om jag hade plockat ut en förlorare så hade jag stannat kvar i Kalifornien och sagt Los Angeles Kings. För att vi var inne på det tidigare, de har plockat veteraner och det finns en del intressanta spelare där. Zuccarello fick han $1 miljon, vilket han är definitivt värd mer så att det han har presterat senaste säsongerna i Minnesota. Men jag vet inte om jag tror på Hollands strategi eller liksom tanke bakom det här
Och nu tappar de ju Anse-Kåpet där också. Visst, han var inte kanske inte sitt gamla vanliga jag förra säsongen, men han är ändå enorm ledartyp och liksom tar alla viktiga tekningar och defensivt och ja. Nej, jag vet inte. Jag tror inte på LA Kings. Leo Carlsson ska såklart ha ett kontrakt här nu också. Jaha, du drar tillbaka det. Jag måste bara rätta mig själv. Ja. Så att det kanske planeras för det också här nu, hur man ska gå vidare. Men där finns lite att jobba på i Anaheim. En annan förlorare då. Har vi någon som sticker ut? Ja, jag hade ju min Kings där. Utöver Kings, ska vi ha 3 på den också? Ja, jag tycker vi ska hitta en till. någonstans. Det beror på hur man ser på det här kontraktet som Chicago gav Bowen Byram, som gör honom till den bäst betalda backen i hela NHL. Om man tycker att det var ett bra drag eller inte. Ja, jag vet inte. Det kanske inte sticker ut tillräckligt mycket för att... Jag vet inte. Han är nog ingen förlorare på det i alla fall. Det skulle jag inte säga. Men, nej. Alltså han är ju inte NHLs bästa back. Men... Nej, det är han inte. Han är en väldigt bra back, men inte NHLs bästa. Det är han inte. Nej. Vi kanske ska nöja oss med 2 förlorare så länge, om vi inte har någon given. Det är kanske lite tidigt att spekulera i allt för mycket vilka som... Kings och Ducks. Vi får se vad som händer nästa... Kanske, men du, vi måste ju ändå kanske lyfta den sagan lite. Columbus Blue Jackets. Kan de räknas lite som förlorare bara sett till allt som har varit runt omkring, med att de har egentligen inte plockat in någon spelare av dignitet, och de har haft sina två bästa spelare egentligen i Werenski och Marchenko som har rapporterats vill söka sig bort. Så nu släppte de ju som sagt ett uttalande, säkert de flesta har läst vid det här laget, att både Werenski och general manager Don Waddell säger att men vi är i fas nu, vi ser framåt, jag vill vara här i Columbus. Men det fanns ju en anledning till att de behövde släppa det uttalandet, att det hade varit mycket surr runt omkring och sådär. Jag vet inte bara om man utifrån det kan utse dem lite till förlorare, för att det är ju aldrig positivt liksom att ha den vibben kring sitt lag, om man säger. Nej, det är det inte. Det kanske blir svårt att signa spelare också när folk säger att de vill därifrån, men nu vill de inte därifrån. Så att, nej. Det kanske vänder för dem nu då efter uttalandet igår, att då kanske de kan plocka in lite. Den stora vändningen, Werenski. Exakt. Nej, vi får se hur det flyter på, men ska vi sätta in dem också där då, helt enkelt. Vi gör det. Bra. Det var väl det mesta från den här första free agents-tiden. Vad händer nu framöver, tror du, på marknaden? Jag tänkte säga, nu tar alla semester. Nej, men det finns väl ett par spelare som ska signas fortfarande, som man väntar och ser. Sen tror jag också att det kan vara så att vissa veteraner väntar ut marknaden lite och kanske nästan avvaktar till runt training camp för att skriva kontrakt. För det kan ju alltid uppstå skador på sommarträning, eller någon behöver göra en operation, eller en operation som inte har varit framgångsrik, och man behöver liksom... Så läget kan ju förändras under sommaren som går här. Men det mesta är ju är gjort nu. Bladet har vänts liksom. Jag är lite nyfiken på din take på, vi gick ju inte in så djupt på draften, och det är ju några dagar gammalt nu, men jag tänkte höra om du har någon uppskattning för hur många spelare från den draften som kommer ta en plats i NHL redan kommande säsong. Det var en svår fråga. Jag hade tänkt att vi skulle gå in på draften. Ja, vi ska det. Okej, ja, men då kanske jag gick händelserna i förväg. Nej, men det är lugnt. Jag tänkte ändå... Det var väl en rimlig fråga om en bra övergång in här. Så kallad radioövergång in på draften då. Får ha en liten jingle emellan. Exakt. Vi lägger in någon kul effekt där. Gavin McKenna lär ju signa med Toronto och ta plats. Ivar Stenberg tror jag kommer att signa med San Jose och också plats.
Är vi klara där eller? Tror du att för det är svårt att, det var ju en ganska hypad draft det här, men det är mycket backar också. Och backar brukar också behöva lite mer tid. Jag har funderat lite på Winnipeg som tog Viggo Björk som 8 ju. Mhm. Nu har ju det rapporterats om Connor Hellebacks vara eller icke vara i den klubben. Och Just det. Jonathan Toews har lagt skridskorna på hyllan. Så jag är lite nyfiken på vad som händer om Helleback flyttas på. Ja, det är också en spelare som... Var befinner sig Winnipeg Jets i så fall? Alltså för mig... Är returen på Helleback kommer ju säkert ge en eller två spelare som kan gå in i laget. Jag tror inte det blir målvakt direkt rakt av. För nu har de ju signat upp Stuart Skinner till ett 2-årskontrakt. Men okej, om Winnipeg skulle göra det då, öppnar det inte upp en dörr för att men en liten omstrukturering i vision, och kan det inte öppna för Viggo Björk då direkt? Jag är helt med på det. Jag köper det du säljer. Med tanke på hur han har gått fram den senaste tiden, så skulle jag väl säga att Viggo Björk möjligtvis kan ta en plats också. Om vi tittar på de svenska spelarna. Men tittar vi överlag så Albert Smits är väl inte helt fel för Rangers att plocka in en storväxtback som man vet klarar av de flesta nivåer liksom. Ja, han har spelat OS. Exakt. Han har spelat OS, VM, han har spelat allt. Han kan ju absolut gå in där kanske och få ett par minuter per match liksom. Det tror jag. Så McKenna, Stenberg, Björk, Smith. Ja, om vi tar det i de topp 10. Det är de jag skulle säga. Jag tror inte San Jose går med Keaton. Ja, kanske Verhoff också nu i... kanske inte när de plockade in både Nurse och... Nej, nu blir det väl lite mer tjockt där, så han kanske får ha ett år på han spelar väl i college hockey, va? Till nästa säsong. Så det är väl egentligen rätt så rimligt. Nej, jag skulle säga dem. Kanske att Carson Carells i Calgary och Chase Reed i Seattle, 2 lag som lär vara på nedre halvan i alla fall kommande säsong, kan få nyttig erfarenhet av NHL-spel. Men annars så tror jag det blir Caleb Malhotra under pappa Manny i Canucks. För tidigt tror jag i Canucks faktiskt. Jag tror de kommer gå på Pettersson och Rossi där ju. Så att jag tror att lite tidigt för Malhotra än. Men draften i stort. Det var ju en svensk framgångssaga. 7 spelare i den första rundan och tangerat rekord i NHL-draft. Det var häftigt att följa den natten mot, vad var det? Den natten mot den 27 juni, va? Vad är dina takes på den svenska första rundan? Jag hade nog plockat Björk ännu tidigare än 8:e totalt som han gick, men det är väl kanske för att man är lite färgad av att man är svensk och man har sett honom prestera för JVM-laget, för VM-laget, i SHL, så att ja, det är väl kanske lite bias på den fronten, men jag hade nog kunnat plocka honom liksom varför inte Canucks liksom. Men de var ju ute efter Malhotra helt enkelt, så det är svårt det kändes så. Men ja, det fanns väl en del, till exempel Jonas Lagerberg Hoen, eller Hoen, jag vet inte hur man... Hoen. Ja, den var ju lite överraskande faktiskt. Att för han spelade ju knappt hockey förra säsongen. Nej, exakt. Det var ju en skada på honom där som gjorde att han var borta väldigt, väldigt, väldigt länge. Så att, och ändå gick han liksom som 25:e spelare totalt. Alltså Ottawa måste ju ha haft ett väldigt gott öga till honom, en väldigt liksom utförlig scouting-rapport på vad han kan bidra. Där har Anders Östra gjort ett bra jobb förmodligen då, scouten i Ottawa. Så att för att de var så tydliga med att de skulle ha honom. Han var inte med i snacket heller kring att gå i första rundan. Så att, nej, han var väl inte ens där, va? Det var väl... Nej, han var väl hemma vad jag förstod som också. För de plockar ju ut majoriteten av alla spelare som är aktuella liksom.
att kunna gå i första rundan är ju ofta på plats liksom, när draften genomförs. Men han var väl den enda som inte var det. Så att det säger väl en del om hur oväntat det var. Men kul för honom. Vilken morot, vilken sporre att komma tillbaka starkt nästa säsong. Som kommer vara då med Leksand i Hockeyallsvenskan. Alexander Command, vad har du på honom? En väldigt spännande spelare som kommit på slutet ju i den här säsongen. Han var inte ens med i landslagssnacket inför den förra säsongen, men accelererade i Örebro, fick en fin roll där och var en nyckelspelare som han starkt i U18 VM-guld. Så att, ja, men en mångsidig spelare. Jag tror att Devils kommer ha nytta av honom framöver här. När de väl kommer till den punkten att de ska plocka in lite yngre spelare. Malte Gustafsson då, är det Matthew Schaefers framtida första backpar? Det kan det mycket väl vara. Han påminner väldigt mycket om Edvinsson liksom, i storlek och skridskåkning och har mer av en shutdown-roll kanske än vad Edvinsson har i Detroit. Men med tanke på att Schaefer är ett unikum framåt så är det väl en perfekt bakpartner med Gustafsson in till honom så småningom i Islanders. Det måste varit lite med det i åtanke som de gjorde det valet. Säkert. Och du har ju faktiskt pratat med en hel del av de här spelarna under säsongen som har varit i serien Nästa Stopp NHL som finns på NHL Europes YouTube-sajt, samma ställe som man kan se och lyssna till den här podden. Det är lite kul. Hade du snackat med alla i första rundan eller? Inte Hoen och inte Gustafsson, annars var det väl alla andra tror jag. Ja, men jag vill minnas jag har ju sett Stenberg och Björk och vill minnas att jag såg Hermansson kanske, Nordmark. Nej, just det. Nej, de var inte nej, det var många inte. Nordmark kan inte heller prata med. Han var ju inte det? Sent och Hermansson i Modo fick jag inte läge att komma och titta på eller träffa så att och Command var sent att prata med honom. Så jag pratar mer i de lägre rundorna helt enkelt. Då. Men nästa säsong då får vi prata med dem helt enkelt som har blivit draftade nu. För ta oss ut i landet och titta på lite hockey. Helt enkelt. Ja, där har vi passerat timmen, Hampus, i detta avsnittet som ju är den sista innan sommaren. Vad passar bättre då än att vi kommer med våra typ längsta avsnitt hittills? Vi har väl ett som kanske är längre, men... Ja, men det var väl bra. Vi fick komma över timmen i alla fall. Vi hade kunnat prata i en timme till, tror jag. Men vi har ju... Jag hade kunnat säga stopp på varje svensk spelare. Exakt, och prata med alla ihopa. Men några planer för sommaren då? För vi går ju på lite ledighet här nu efter den här veckan. Ja, men precis. Det varvar ju ner ganska duktigt. Vi ska iväg utomlands här en sväng. Så att, det är ju så... Jag tycker det är lite roligt om man går tillbaka och kollar på våra tidigare poddavsnitt. Så man kan följa årstiderna ganska tydligt. Man ser i första avsnitten så har vi lite tjocktröjor och kanske lite mössa eller sånt där. Och ju längre avsnitten går, liksom, ju längre säsongen går, nu sitter man här och svettas i en t-shirt. Liksom. Så att årstiderna går, men det är superhärligt att det är sommaren då. Då kan man ladda om lite för nästa säsong. Har du några kul planer? Ja, det blir mycket hemma i Skåne. Där finns mycket att hitta på. Hemestra, precis. 21 avsnitt har vi hunnit med den här premiärsäsongen av Längs sargen. Vi är väldigt tacksamma för att det är så många som lyssnar på oss och vi hoppas ju såklart att ni hänger med oss in i hösten. Vi kommer tillbaka tidigare än vad vi gjorde premiär förra säsongen. Vi är med redan från början nu när vi kliver in i säsongen 26-27 och ska jaga fram en ny Stanley Cup-mästare. Jag tänker att vi hälsar alla en riktigt fin och glad sommar. Längtar efter hockey och så hörs vi igen sen i augusti eller september. Håll koll på sociala medier och sådär när vi är tillbaka. Och har ni några tankar så hittar ni oss på sociala medier och kan skriva till oss där och dela med er av det till hösten som kommer. Så från oss till er glad sommar och vila ut hockeyhjärnorna nu ordentligt under de varma veckorna som väntar.